Ja, det är hon författaren, va? Och hon verkar gullig. Iskall. Hon verkar vara helt fixerad vid pengar. Hon känns så varm på något sätt. Vad heter hon, sa du? Stella Friberg. Ingen aning. Jag läser lite skvallertidningar och sånt. Tack. Det är 1800-tal, det är spänning, det är romantik, det är perfekt när man vill koppla av. Jag föredrar riktiga deckare. Leif G.W. Persson. De är bra. Jag läste allihopa. Stella Friberg. Nej, henne läser inte jag, du. Tack. Ja, jag hörde någonting om en dyr lägenhet. 13 miljoner något har de betalat, va? Man undrar ju lite över när hon ska gifta sig och om hon ska skaffa barn någon gång. Vem vet, det kanske är för sent snart. Ja, det är väl hon som är ihop med tv-chefen, va? Nej, jag tycker ju lite synd om henne. Hon ser ju lite ensam ut. Men hon är ju vackert klädd, tycker jag i alla fall. Vilken menar du? Den med programledaren eller den med hon galningen? Ja, man undrar ju vad polisen sysslar med. Men hon kunde ha dött. Jag tycker faktiskt att de gör en höna och en fjäder. Ja, jag tycker verkligen synd om henne. Nej, jag vet inte. Det kanske inte är så roligt att vara kändis som man tror. Nej, det är patetiskt. Ja, alltså som sagt, hon kan väl gå till hela vägen till banken. Eller hur? Ja, pris och pris. Alla har ju problem. Hennes största problem är väl att hon får visa sina problem i media. Offentligt. Absolut, jag skulle jättegärna vilja vara i hennes kläder.